Kom igen nu. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Kör! Start vänster 520. Lyft 30. Vänster 6. Till vänster 6 över krön. Ner 50, vänster 5, 60, höger 6 över lyft, 120 varning, höger 4 minus, nyper, varning smalt, vänster 4 och höger 2 som nyper, höger 2 nyper och den är smal. Till vänster 6, 60, vänster 5, öppnar och nyper över litet krön, till krön. Till höger 4 plus, öppnar över krön 40, krön vänster 5 minus, det är bra, 50 höger 5 minus upp till krön 40, vänster 5, nu upp över 2 krön till höger 6, till krön 40, vänster 3 plus, vänster 3 plus här, 60, håll i. Vänster 5 över krön, 50, höger 5, 50, höger 5 minus, vänster 5 över krön, håll igen. 60, höger 6 över krön, 50, höger 6, 50, höger 6 upp till höger 6 över krön, 50, håll i bara. Vänster 6, 80, höger 5 minus, 50, krön 40, var ni vänster 4 över luft här, vänster 4 över luft. 60, höger 4 plus över krön, det är bra, höger 4 plus över krön till vänster 6, 50, vänster 50, hårnål höger i vägen. Det är bra, kom igen, höger 4 minus där uppe, till vänster 3, vänster 3 krön, till höger 4 minus, 80, öppen hårnål vänster över krön. Här uppe, öppen hårnål vänster över krön. 100. Håll i. Kom igen. Höger 4 plus, 80. Vänster 4. Öppnar 40. Höger 5. 80. Höger 4 plus över krön. Höger 5 här. Sen höger 4 plus över krön. Har du här? Krön 50, vänster 4 minus, varning 40, hårnål höger. Vänster 4 minus, sen 40, hårnål höger. Här. Det är bra. Kom igen nu. Det är bra. Vänster 4 plus. Höger 6 över krön, 60. Höger 3 plus, öppnar och nyper något. Till vänster 3 minus. 5. Vänster 3 minus här, 50. Nej, håll på 3an, håll på 3an. Vänster 4 öppnar upp, 120. Och höger 2 där uppe. Få med dig farten, höger 2. Ner på tån. Upp 60, vänster 5, 80. Höger 5. Till vänster 4, hinder inner. Över krön, 80. Vänster 2, här. Upp till höger 2 plus, det är bra, höger 2 plus här, nyper, 30, vänster 2 plus, 30, höger 2, nyper över krön här, varningstriangeln full. 150, höger 3 minus, vänster 3 minus över krön, 150. Kom igen. Det är bra. Det är bra. Vänster 3 plus över krön här. Nyper omgående och sen omgående höger 3. Till vänster 2 minus före koja. Till höger 2. 80. Vänster 6. 80. Höger 5. Och vänster 2 plus nyper upp till krön. En nyper lite. Till vänster 4 plus 60. Höger 5.
minus 150. Höger 4. Höger 4 här. 150. Håll i. Vänster 5 plus 80. I med 4. Vänster 6, 60, höger 4 plus, höger 4 plus, nej. Vänster 4 till kort, höger 3 minus. Till vänster 4, 60, höger 5 plus 150. Vänster 6, krön 60 och höger 4 över krön. Varning 40, öppen hårnål höger. Sen 40, öppen hårnål höger här. Här. Kom igen nu. Vänster 3 plus halvlång över krön. Nyper något. Till höger 3 minus. I med 3 nu. 50 vänster 3 minus. Nyper något över krön. 200. Det är bra. Krön vänster 2. Vänster 2 där. 60. Håll på trean. Det är bra. Höger 5 minus över krön. Ner 40, vänster 4 plus gupp. Till höger 5 över krön 60. Krön 80, vänster 3 minus. Vänster 3 minus här. Halv lång 50. Höger 2 plus 60, höger 2 plus här. Höger 4 över krön mellan hus 50, vänster 6 60, vänster 5 minus över krön 80, höger 3 plus, höger 3 plus där 50. Höger 5 över krön 60, vänster 6, krön 40, vänster 2. Vänster 2 här öppnar halvdom krön. Varning till vänster 2 plus som nyper här, vänster 2 plus nyper. 100. Höger 3 minus 30. Vänster 5 halv lång över krön som nyper 3 minus. Den nyper 3 minus 30. Höger 5. Höger 5 här och den här nyper 2 minus. Ner på 2 nu. 60. Höger 3. 40. Vänster 4 plus. Till höger 4 plus över krön. 80, höger 5 över krön, vänster 5 minus, till höger 3 minus här. 60, det är bra. Höger 4 över krön, varning till vänster 2, till vänster 2 här. Till höger 2, ner på 2 nu. Höger, till vänster 2 minus, 40, vänster 4, över gupp 50, höger 2. Höger 2 här. 50. Höger 4 plus. Till vänster 2 plus. Lång här. Som nyper. Och höger 2 minus. Höger 2 minus här. Det är bra. Vänster 5. Och höger 2 plus 50. Höger 2 plus här. Varning vänster 3 plus över krön ner, nyper 2, den är nyper 2. Bra, höger 5 minus, vänster 5 minus, krön höger 5 minus, nyper något 40, vänster 3 plus. 40 här och vänster 3 plus förbi vägskäl. 80, höger 5 minus 120, vänster 6 över bro 150. Vänster 4 plus, håll höger. Oj, förbi vägskäl till vänster 5. 30, höger 3 plus, öppnar. Du är för långt höger. Nej, här, höger 3 plus, öppnar. Upp över krön. 60, vänster 6, 50. Höger 5, upp 120. Vänster 4 plus över krön här. 40, vänster 5 över krön, 60, vänster 6, 80, höger 5 över krön, nyper minus här, upp till vänster 5 över krön, håll i, 100, krön till vänster 5, 100, varning höger 60, öppen vänster 1 över krön, öppen vänster 1,
Den öppnar. 50, höger 2 plus. Höger 2 plus där framme. 30, vänster 3 minus. 150, det är bra. Det är bra. Höger 3 plus här. Kom igen, var tuff. 200. Vänster 2 plus, halvlång här. Till höger 6. 100. Kom igen! Håll i, håll i, håll i, håll i! Ut! Gick det bra? Ja, det är bra. Ut, för du står mitt i vägen. Jag får inte upp